Jag står här med en av dagens huvudpersoner, Timo Nurmos. Lopp nummer 12, V75-7. Det är loppet som alla pratar om idag. Hur känns Real Express och hur har det känts hemma hittills? Han har tränat helt normalt och nu bara jockat nu här. Lite lugn och ro och sen nu han värmer det till nästa lopp. De här förväntningarna som finns på er, hur hanterar man det egentligen? Ja, men det, man tar loppet. Alltid är roligt man startar, men det är tuffa hästar emot första gången lång distans. Och det, självklart, det är lite många frågor däcker jag. Det är också lång paus mellan loppen, men det, jag har nöjt hur någon har tränat i alla fall. Men som jag sa, det är mycket bra hästar emot. Och lång distans är alltid spännande att se hur det går. Ja, den här distansen, tror du att det kommer att passa Real Express eller vad tror du om det? 2,7 han har gått än så länge bra, men det nu är lite några hundra meter lite till, men det, ja, det som jag sa, det är spännande att se och det, hur loppet blir körd också. Det. Utrustningsmässigt, hur tänker du där? Ändrar du något sen senast eller så? Utrustningen går helt samma som tidigare, men nu är vi värmer och får se hur det banan blir, att om hon kommer i skorna eller utan skor. Jag har pluggat på lite innan här och förstått att du har sagt att du har inte detta som det största målet just nu, utan det kanske är en resa här. Men tror du fortfarande att han kan slå Propulsion och resten av startfältet? Ja, men många, vi har en till som är bra häst också. Alla lopp skulle köras först, men i alla fall han har visat tidigare att han räcker bra och den sådana sammanhang, men det är han som också sa att han har en liten paus bakom sig och det alltid lite frågadäcket. Så vi har inte siktat till den loppet idag. Det är lite som mellanmål. Lite mellanmål, ja. Spår 4, bra eller dåligt? Det är bra spår. Ja. Du, det här ska bli otroligt spännande. Jag önskar er stort lycka till. Okej, tack.